Ja, det är fint väder. Ja, nu ja. Ja, nu ja. Sen kommer vi till Norrköping och Linköping och Norrköping. Då pratar man lite sådär. Sen har vi ju Kalmar. Kalmar. De pratar medan de tänker. Som Robert Gustafsson sa. Ja, ölen och vete vill de prata med det. Oh, where the f... Wait. Speak like this.